nere på stadion och har testat lite skidor och kört några korta intervaller. Kroppen kändes okej när jag värmde upp. Sen skulle jag hänga på Kalle på intervallerna, då var det tyngre. Men ja, jag hoppas att det blir bättre imorgon och att kroppen kommer igång. Svårt att säga vart jag står just nu. Det visar sig. Nu har vi tränat klart, så att nu ska jag tillbaka till rummet och ta det lugnt. Och sen så är det lite pressträff i eftermiddag. Och sen ska jag ut och springa lite, tror jag. Försöka hålla igång kroppen. Det är gött att det snart är igång. Nu är vi på väg till pressträff. Vi har kommit på det att det är ju så att det finns en sexa där. Du har en femma, va? Ja. Men det är, du har inte hunnit igen av den, tror du. Du har frusit fast på vägen. Ja. Bra drag där inne. Ja, fint. Bra drag. Jävla rock. Rock and roll. Ja, tillbaka igen på rummet efter en dryg timme med invigning och pressträff. Det brukar ju alltid vara en invigning på Toren som i princip aldrig kommer någon att titta på. Men nu var det lite folk faktiskt. Så det var ju kul. Det var inte så hemskt som jag trodde innan. Nu så ska jag ta det lite lugnt och sen ska jag ut och jogga lite grann. Förbereda mig lite för imorgon. Håll igång kroppen. Morgon, nu är det dags för sprint. Jag håller på att packa lite. Jag ska snart åka iväg till stadion. Ser att det har börjat snöa en del. Ganska mycket faktiskt. Nej, jag tror inte att det gör mig så mycket. Jag hoppas inte det. Hade det varit klassiskt kanske hade det varit lite större skillnad. Men nu så... Nej, jag tror det. Gick in först. Ja, det var prologen gjord och jag tror att jag är vidare. Sist jag kollade så låg jag 21 och det är väl inget superlopp, men det är bra för att vara mig. Hoppas att jag kan ta mig till semien. Om jag bara är vidare nu då. Det är en ganska tuff bana. Den känns lång och föret gör att det blir att det går långsammare. Och det gäller att ha lite krafter på slutet. Man kan inte släppa lös allt i början. Men när man är i hiten så har man ingen val.
Så är det bara på spåret är bär hela vägen. Här kan du ha gång. Kommer du göra eller? Ja, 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 det var bra. Ja, och tävlingen är över tyvärr. Jag rök i kvarten och är ute och värmer av lite igen. Alltid lika trist att åka ut. Men jag får väl vara glad att jag gick vidare i alla fall. Det är hyfsat tecken. Och sen tycker jag kroppen kändes hyfsat. Det som jag hade svårt var väl bara att kunna ta mig om. Jag orkar att hänga med, jag orkar åka, men klarar inte av det rent explosiva att ta mig om och ta position och lägga mig upp i tät. Så fort jag försöker göra det så är det någon som svarar och trycker på liksom. Så ja, ändå trist. Jag vill åka bättre. Det blir skönt att komma på rummet lite. Men sen ska jag ta lite behandling. Det blir långa dagar när det blir sprint. Även om man inte går så långt. God morgon allihopa och gott nytt år på er. Jag är ute och promenerar lite inför jaktstarten idag. Och kan konstatera att jag har inget superläge med över en minut upp till täten. Det positiva är ju i alla fall att man behöver inte fundera så mycket. Det är ju bara att släppa lös det man har och försöka ta så mycket som möjligt från start. Förhoppningsvis är kroppen lite bättre idag och det här passar mig lite bättre också. Det är ju det här jag ska vara bra på. Så att jag ser fram emot det. Det ska bli kul att ge sig ut och tävla. Marcus, kom igen! Ja, det är bra Marcus! Bra Marcus, du gör ett bra lopp, kom igen nu! Ja, exakt. Nu hade den aktiviteten, så det var därför han kändes riktigt ur balans idag. Så. Men var det för dig då? Det var ett jäkligt slitsamt lopp, men det var skönt att man kunde kriga på i alla fall. Ja, nej, men det gjorde du bra. Tog vi några placeringar i alla fall. Ja, det är ju verkligen inte många sekunder fram heller egentligen. Det kan hända väldigt mycket fortfarande. Vad är det nu till? Vad blir det? Alltså tredje platsen är det ju en halv minut. Det blir en viktig dag i Oberstdorf. Klassiska sprinten. Men den är ju lite tuffare än vanligt, så det tror jag kommer passa dig. Ja, där har jag gått i år. Sen har ni ju faktiskt gjort tre tuffa dagar här också, så jag tror en del av de här sprintfibren hos en del grabbar kanske har surna lite. Det brukar ju visa sig i Oberstdorf, vilka som orkar. Exakt. Orkar hänga i. Det händer ju mycket där, det är många som korkar. Precis. Här är en till som inte ska korka ur när vi kommer till Oberstdorf. Nej. Ska vi försöka. Ja. Ska vi korka upp istället. Korka upp en champagne. Ja. Ja, efter seger.
Ja, vi går för det. Vi går för det. Ja.